Hej, jag heter Manuela och jag är 16 år. Jag heter Maria och jag är också 16 år. Trygghet för mig är nog en plats där jag känner mig säker och där jag inte behöver tänka eller oroa mig om att någonting ska hända mig eller sådant. Vad tycker du? För mig är också trygghet en plats där man känner sig väldigt säker och trygg då. Som till exempel hemma med familjen eller även kyrkan, då man känner att man har Gud vid sin sida. Ja, en trygg plats för mig, det är allt jag kan kalla hem. Liksom hemma, kyrkan, för det är där man känner sig säker. Och ja. Kan även vara också en vän som man känt väldigt länge även.